when you use luck nafta to clean your filthy tubs, don't throw it all away once you used it, you wasteful whore. Instead, pour it into the next tub that you want to clean, like so. Yes, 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 look at it go. And then throw it all directly, dispose of it directly in the sink so that it goes to sea, because we fucking hate nature! Piss! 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 For my dead homies. The sun is coming up. This is the first and only sun I have seen in months. See this? This is what I hate. I mean, how am I supposed to build two particle accelerators when all the doors are locked? Lite choklad, till skillnad då från till exempel fiskmåsar och andra måsar då. Så den är väldigt lik fiskmåsen, men den har det här helsvarta vingspetsen och sen så har den även mörka ben och den ter sig lite annorlunda. Den är ju en liksom en hög arktisk fågel kan man väl säga, så att den gillar ju när det är lite dåligt väder. De är otroligt duktiga flygare, så man ser att de gillar när det blåser till lite. Måste fråga också, varför heter den tretåig mås? Det är ju så konstigt namn. Ja, den har väl tre tår. Hur många har andra måsar? Ja, det är en bra fråga. Det vet inte jag heller. Det får vi läsa på. Ja, det är väldigt konstigt namn. Man har inte någon större nytta av den artbestämningen i alla fall på håll. Men nej, nu väldigt sällan man ser dem så bra. Men det är väl här på Nidingen då, för de häckar ju faktiskt i fyrarna här. Så att man kan ju då gå ut och kolla på dem på ja, någon decimeters håll. Jag får gå upp och kika sen här efter sändningen. Räkna tår, ja. Mm. Hörni, Johan och Eva, tack så mycket för att ni hjälpte oss att sköta om den hemliga mikrofonen. Tack själva. Tack själva och ha det bra. Ja, ni också. Tack för hjälpen. Hej då, Johan Bergqvist och Eva Mattsson, ringmärkare på Nidingen i Hallands skärgård då, Karin. Mm. Var det någon som träffade rätt? Ja, men det var det. Det började trilla in massa. Det är lite då. Kan man se skillnad på den och andra måsar? Ja, lite klagande, ganska så hjälpt lät det. Skiljer sig ganska så mycket från till exempel fiskmåsarna som har varit ganska så aktiva här under morgonen. Ja. Vilka fler arter har vi kunnat höra, Eva? Vi har väl hört olika trutar. Och alla var ju säkra på att det är någon typ av kust det här. Till havs. Några gissar kanske är det lite sjö eller sådär. Det var egentligen inte först när vi flyttade. Sjön i Skåne har den här kören absolut precis just nu i direktsändning.
Den här hemliga mikrofonen som vi har pratat om hela natten, den har alltså hängt någonstans i Sverige och under natten har det låtit så här från den. Våra sociala medier och på mejlen så har man kunnat kommunicera med varandra och med Karin Gyllenklev. Och hur har liksom trådarna nystat hitan och ditan med fågelröster och sånt, Karin? Ja, men det började ju ganska hejvilt, men alla var ju säkra på att det är någon typ av kurs. I went to school with her! I went to school with her! Unboxing. These bands, two of these, super glue, resin. Value resin.
EK Quantum Kinetic. Okay. Combo unit. Performance liquid cooling product. Cost me a ton. Cost us all. Have you tried the new Resident Evil? The remake, the 4? I thought it sucked. I thought the original sucked, but this one sucks even harder. But not as much as... Unboxing. Today is... it's Friday, and... next week we will have the opening of the show, and today is a little special. I got this in the mail. It's one of the drive wheels.
which connects through this via this into 3D printed that. So yeah, but this is one of the drive wheels. It's an EK quantum kinetic combo unit. The art of PC modding. Indeed. So let's see what we got here. You know, in order to establish rotational escape velocity, you need to be at least 20,000 RPM. This one only does 4,500 RPM. Which is a little weird, because it's just short of 5,000 RPM, in which interesting things start to happen. But you need 20,000 at least. But it's probably easily modifiable. And I wonder why that is. Why you can only find like engines such as this that does 20,000 RPM, sure, but never rotational. Seems like the industry for some reason have banished anything that goes above 5,000 RPM, which is rotational escape velocity. What I'm trying to say is that their merchandise started to float. And there's no money in that, because this renders the concept, the very concept of money, useless. Just a theory I have. I don't know, I might be wrong. I might be completely wrong. But let's see here. Okay, it got EKD or... Yeah, before I got interrupted, I was about to say that Resident Evil 4 sucks. But not as much as this sucks. Because you see, at rotational escape velocity, it becomes sort of a black hole. That's my point, thank you.